zombie apocalypse. Bam, boom, pyro people, tjena, tjena. Dagens video, vad ska den vara om? Jo, missilbatterier, I love them. Detta är alltså Saturn Missile 300 skotts från Vulcan. Premium quality fireworks. Och ja, det är, alltså det är väl ingen som inte känner till dem här. De brukar vara 25 skotts. Detta är 300. Givetvis drar vi dem samtidigt. Eller hur? Finns inget annat. Hur de ser ut. Lyssna och njut. Rimmar fint, va? Tjingling. Ja, vi rullar Saturn Missiles 300 shots gånger 2. Kör vi! Kör vi alltså Saturn Missile 300 shots gånger 2. Alla med? Let's do this! Vi rullar. Ja, alltså sjukt feta. Jag älskar dessa. Jag skulle vilja ha ännu fler. 600, nästa gång 9 eller 1200. Så jävla feta då. Det är inte så mycket att säga om. Det här är en klassiker. Fler desto bättre. Hoppas ni gillar dem. Ha det fett. Hej.